KRIF-TV presenteras av Bäst, allt inom brand, el och säkerhetsteknik. Euronix Kallinge Radio, allt inom ljud, bild, telefoni och data. Sign Company. Tjena Arto och grattis till kvällens seger. Tack så mycket. 4-2 mot Olofström, vad är dina tankar om den matchen? Helt magiskt måste jag säga. Vilka hemmapublik, de bär ju laget och alla killar ger allt, precis allt vad de har. Det är en tuff helg med Kristianstad borta i fredags, seger och Olofström ikväll. Hur är uppladdningen för sån här helg? Ja, det behövs inte så mycket. När det blir en derby så tänds alla lamporna på en gång. Så. Hittills en förlust efter full tid. Vad är framgångsreceptet? Nej, vi ska jobba ödmjukt som vi har gjort hittills. Så att, det finns inga genvägar. Ni är spellediga på onsdag och sen är Kungälv borta på fredag. Vad är tanken om den matchen? Nej, det är som alla andra. Vi ska åka dit och vinna. Du önskar väl lycka till då och kör åt. Tack så mycket. Tjena Valle och grattis till kvällens seger 4-2 mot Olofström. Ja, tack så mycket. Vad är tankarna om matchen? Jag tycker vi gör säsongens hittills bästa match. Jävla kämpainsats och stabilt. Du får ju göra mål med känslan efter det. Ja, jo, det är väl alltid skönt att göra mål där, men viktigast idag är ju helt klart 3 poäng. Du har ju varit borta några matcher. Hur är formen? Just nu så där. Jag har varit sjuk 2 gånger redan den här säsongen och jag är väl fortfarande helt förkyld, men varit feberfri och blev av med det halsonda igår, så att formen just nu är inte på topp kanske, men på väg tillbaka i alla fall, förhoppas. Hur är tanken efter sån här helg? Kristianstad borta i fredags och Olofström hemma idag. Jätteskönt såklart. 2 tuffa matcher och vi tar full pott, så det kan inte bli mycket bättre. Ja, då tackar vi för det och lycka till och kör åt. Tack så jättemycket.